Hejsan, det är jag som är Paxi, en äventyrlig rymdutforskare. Är ni redo att lära er om livet på Mars? Er planet jorden är verkligen speciell. Det är den enda världen i solsystemet där vi vet att det finns liv. Det finns många olika sorters liv på jorden. Där finns växter, djur och människor. Men vad är det som gör någonting levande? Låt oss tänka på er människor. Ni andas syre, dricker vatten och äter mat. Ni rör på er och växer med tiden. Ni gör nya, små människor. Och ni producerar avfall. Djur och växter gör liknande saker, men på andra sätt. Ni är alla helt klart levande. Men mitt rymdskepp då? Det behöver bränsle precis som ni behöver mat. Och det rör sig definitivt jättesnabbt. Det producerar till och med en del avfall. Men det växer inte och gör inte några nya bebisrymdskepp. Inuti mitt rymdskepp finns kuggar, kugghjul och massor av sladdar. Men det är inte levande, det är en maskin. Liv kan ibland vara jättesvårt att hitta, särskilt om det är jättelitet. Vissa varelser som bor på er planet är så små att man behöver ett mikroskop för att se dem, men de lever ändå. Så finns det liv någon annanstans i solsystemet än på jorden? Vi flyger till Mars för att undersöka. Förra gången jag besökte Mars såg jag torra flodbäddar. Det måste ha funnits massor av vatten här förr i tiden. Levande varelser älskar vatten, så det kanske har funnits liv där tidigare. Vi tittar närmare. Jag tror inte det har funnits vatten här på länge. Och ytan är inte särskilt gynnsam för liv. Det är jättekallt. Och mina sensorer talar om för mig att det finns massor av farlig strålning från solen. Jag skulle inte vilja ta av mig min rymdhjälm. Men kan det finnas små mikroskopiska varelser under ytan? Där det är säkrare? Åh nej! Jag har inte något att utforska med under ytan. Men oroa er inte, för mina människovänner från Europeiska rymdorganisationen jobbar på det med sina ExoMars-uppdrag. ExoMars kommer inte bara att skicka ett, utan två rymduppdrag till Mars. Det första inleds 2016. Uppdraget består av en kretsare och en landare som heter Schiaparelli. Landaren kommer att skickas till ytan för att visa hur rymdfarkoster kan landa på Mars och för att förbereda för större framtida uppdrag. Kretsaren kommer att kretsa kring Mars och utforska dess tunna atmosfär för att leta efter tecken på avgaser från pyttesmå livsformer eller om varma, våta stenar under ytan avger gaser genom kemiska reaktioner. Det är ett smart sätt att ta reda på om det fortfarande finns liv på Mars. På ytan kommer Schiaparelli att kontrollera vädret vid landningsplatsen genom att bland annat mäta hur starka vindarna är. Några år senare kommer det andra ExoMars-uppdraget att bege sig till Mars. En strövare kommer att landsättas och den blir den första utforskaren att borra under Mars steniga yta. Den ska söka efter liv som antingen finns där nu eller som fanns där tidigare. Så om marsianer finns måste de vara väldigt, väldigt små. Och kanske får vi se dem snart. Vi har lärt oss vad som gör att någonting lever. Och att Mars kan vara en bra plats för att leta efter pyttesmå livsformer. Under ytan är det bästa stället att titta på. Vilket är exakt vad ExoMars-uppdragen kommer att göra.